Gud, vilka små söta. Jag har inte med mig badbyxor. Det var ett skämt som var tvungen att dras. Det är så jävla kul att göra sjuka idéer. Det är inte helt normalt, tror jag, att bestämma att vi smäller upp en liten pool mitt i Stockholms stad. Och så vill jag göra en ballad. Det är så mysigt. Alltid varit så enkelt att säga att det blir lättare sen. Ser skjortan ut bra ut i ljuset? Vill ha något bättre, du får det. Och vill ha bättre igen. Igen. Döma hela tiden så du glömmer hela livet. Leta efter något som känns. Känner ingenting förutom när du redan har blivit vän. Jag är Sebastian Meyer, Sveriges bästa ljudtekniker. Honom fick jag. Kul! Kul för mig. Theo Kylin som spelar gitarr. Gabriel spelar trummor. Det här är Kerstin, det är första gången vi spelar tillsammans. Men ack så bra hon är. Det är en fröjd att få ha med henne.